är tecknet för manas. Det betyder att acceptera dina styrkor och svagheter. Och du kommer erkänna din egen gudomlighet. Vad är frågan om? Maskinen fungerar. Vänta lite. Är du säker? Ja. På riktigt? Jo då. Alla mätarna visar att maskinen ger mer energi än vad den förbrukar. Kan du komma klockan 10? Ja, absolut. Vi ses. Åh, helvetes jävla satan! Shit. Det är jag. Det är dags att åka. Klockan 10. Men det löser du. Ha det nisse gott. Vad håller du på med? Inget. Vem var det som ringde du? Jobbet. Vad är det tid att ringa? Programmerare. De har ingen sinne för klockan. Jag har möte på Medicon idag, det vet du va? Ja. Du har kört fel, om möjligt. Gör en utväg. Ja, vad fan du håller på. Kör österut. Mot Brunnshögsvägen. Om 500 meter. Sväng vänster.
äckligt. Fokusera nu. Okej, vi går igenom det en gång till. Ja, han kommer cyklande. Ja, jag stannar honom. För att vi inte hittar och mobilen inte funkar. Ja, men är det med luvorna på? Jag tycker det här, det känns märkligt. Är det första gången du gör det här? Va? Nej. Vet du vad du sa till mig? Du, jag har gjort massa grejer. Farliga saker. Vi kommer inte skada honom, va? Nu är det dags. Nu kör vi. Gör en U-sväng. Gör som du brukar så blir det nog bra. Med luvan på. Ja, okej. Okej. Stanna! Stopp! Vad ska jag göra nu då? Men för fan, spring efter honom nu då! Spring efter honom då! Stanna! Lever han? Förlåt mig, snälla förlåt mig. Lever han? Han lever. Jag är så ledsen. Det är okej, det är okej. Ja. Jag tar hand om det här. Ja, tusen tack. Ja. Fixa henne. Fixa henne? Vi måste göra det. Nej. Nu, gör ja. Det. Fixa henne. Hallå, jag är hemskt ledsen. Jag blir ursäkt. Fan, du har ju druckit ju. Va? Nej. Du är aspackad ju. Du åker härifrån. Annars anmäler jag dig. Du åker härifrån. Okej. Ja. Absolut. Nu åker vi. Vad gör du? Hon är skitfull. Hon tror att det är hennes fel. Det är det också. Ja, men, kan vi bara åka härifrån? Du är ju efterbliven. Gå ut och fixa henne. Ja, men fixa henne själv då. Eller så åker vi. Ge mig kniv. Fixar du henne? Håll käft!